Klart. Ett. Två. Kör. Nummer ett, Guide Quattro, öppnar bäst. Galopp för två, Illuminati. Galopp också för nummer 10, Sokolain. Det är ett Guide Quattro före 360 Bob och nummer 6, Cashback Pellini. Sedan är det nummer 7, Wallaby. Därefter. Diskvalificerad nummer 2, Illuminati, Joakim Lövgren. Ett Guide Quattro med nummer 6, Cashback Pellini på utsidan, 500 meter efter 1,18,1. Då har favoriten nummer 6, Cashback Pellini, tagit ledningen. Leder för ett Guide Quattro och 360 Bob, fjärde häst sedan nummer 7, Wallaby. Längre ner som första häst i andra spår finns nummer 5, Krakatoa, har invändigt 4, Västerbo Vivann, i andra spår 8, Dragster. Sedan har vi också nummer 9, Elliot Cougar, och 10, 11, Nelle Atticus Jake. 6, Cashback Pellini är i ledning före nummer 1, Gaia di Quattro, och 3, 60 Bob. Utvändigt där nummer 5, Krakato. Kilometertiden blev en 16,2. Två varv återstår. Leder gör nummer 6, Cashback Pellini. Längden före nummer 1, Gaia di Quattro, och 5, Krakato. Tredje par invändigt för 360 Bob. Utvändigt där finns nummer 8, Dragster. Sedan invändigt 7, Wallaby. I andra spår 11, Nelle Atticus Jake. Och så är det 4, Västerbo Vivann, och 9, Elliot Cougar. Favoriten nummer 6, Cashback Pellini, leder. Med nummer 1, Gaia di Quattro, i rygg. Första häst i andra spår, nummer 5, Krakatoa. Sedan 360 Bob och 8, Dragster. Fjärde par invändigt 7, Wallaby. I andra spår nummer 11, Nelle Atticus Jake. Och så avslutar 4, Västerbo Vivann, och nummer 9, Elliot Cougar. Så ansluter också nummer 10, Sokolain, i kön. 6, Cashback Pellini, och 5, Krakatoa för ett Gaia di Quattro och nummer 8, Dragster. 2000 meter har öppnats efter en 16. Vi börjar sista varvet med 6, Cashback Pellini, i ledning. Utvändigt 5, Krakatoa. Med rygg på ledaren 1, Gaia di Quattro. Utvändigt där 8, Dragster. Sedan är det 360 Bob och 11, Nelle Atticus Jake. Utvändigt där nu nummer 9, Elliot Cougar. Så är det 7, Wallaby, 10, Sokolain, och nummer 4, Västerbo Vivann. Ut på sista bortre långsidan. Då kommer ett snabbt angrepp i tredje spår från nummer 8, Dragster. 8, Dragster, snabbt fram, utvändigt om 6, Cashback Pellini. På gång i spåren också nummer 9, Elliot Cougar. 8, Dragster, sätter stenhård press på 6, Cashback Pellini. Hästarna är på väg in i slutsvängen och tar över ledningen. 8, Dragster före 6, Cashback Pellini. Fram som tredje häst nummer 9, Elliot Cougar. 8, Dragster, halva längden före nummer 6, Cashback Pellini. Tredje häst nummer 9, Elliot Cougar. Hästarna strax kommer in på upploppet. Så är det med nummer 8, Dragster, före 6, Cashback Pellini. 8, Dragster, 6, Cashback Pellini försöker komma tillbaka och utmanar. 8, Dragster, 6, Cashback Pellini kommer tillbaka och kommer närmare och närmare. Nummer 6, Cashback Pellini. Peter Ingves har en kanonkväll på Jägersro. Seger nummer 3 i kronpunktens lopp. Det är ju Peter Puro som tränar Cashback Pellini, som verkligen imponerar när han vinner det här stayloppet. Grattis igen. Tackar. Vilken kväll du har här. Ja, det kan man gott säga. Tredje segern med den här hästen som verkligen imponerar. Absolut, och
Nu är ju dragster en snabbare häst, det såg man på portalongsidan, men jag kände mig inte slagen, för jag vet att när vi kommer in på upploppet sen, då tog han tag i grejerna igen. En härlig duell det blev. Ja, det kan man gott säga, och det var två fina hästar. Men som sagt, att, jag kunde inte svara utan på långsidan, men jag visste att vi har 500 meter till och det kom ingen och kunde stänga in mig heller. Så. Och han kändes faktiskt bra i det läget och han visar ju vilken fin häst det är. Ja. Och fram till dess i alla fall hade du gått planenligt. Lugn och fin start och så till ledning. Absolut, och jag var så nöjd att han höll sig lugn. Jag kanske körde lite för sakta, därför kommer de med jäkla fart. Men han fick bestämma hästen, för det, man vill inte jaga på honom för mycket, för det finns mycket krut i. Mm. Nu får man nästan ställa sig frågan, hur bra är den här egentligen? Ja, han kommer ju upp i klassen och sådär, men jag tror nog att han kommer att bära sina pengar. För det vet att det är bra kapacitet och just styrkan är ju grymt bra igen. Härligt. Stort grattis. Tack. Peter Ingves, jättenöjd såklart efter sin tredje seger ikväll. Cashback Pellini, som tränas av Petri Puro, har vunnit Kronpunktens lopp.